Tullängsskolans matsal verkar inte tillräckligt stor. Och vad man ska göra åt det vet inte jag. Men någon som eventuellt skulle kunna svara på det och andra frågor som rör skolmaten är kostchefen för gymnasieförvaltningen. Så välkommen till studion, Bo Karlsson. Tack. Ja, om vi ska ta Tullängsskolan först, vad tror du man ska kunna göra åt det problemet? Det är schemaläggningen som inte fungerar som den borde göra. För om alla elever följde det schemat som var lagt för just måltidstiden, så tror jag att det skulle fungera väldigt bra. I och med att vi har den här tiden ifrån klockan 11 till 13:30 att äta. Jag tror att många elever är hungriga klockan 11 och halv 12. Då vill alla gå dit och äta nästan samtidigt. Och det är svårt att kunna ta emot så många elever på så kort tid. Vi har mat och vi kan serva ut mat. Men det kommer så många och då växer kön. Och då blir det ju lite kaotiskt i kön när alla är hungriga och det är bråttom fram till maten och så. Sen är det ju också platserna där, för det är ju drygt 400 platser i matsalen och den är ju snart fylld. Och jag tycker att när man äter sin lunch så tycker jag att man ska ha en tid på sig, och 20 minuter, en halvtimme tycker jag man ska ha för att kunna sitta ner och äta i lugn och ro. Men det hinner man inte, för att det blir ett tryck, så att man känner, tror jag, när man sitter där och äter sin lunch, så tror jag att man känner sig pressad med tiden. Man ska skynda sig därifrån för att lämna plats för andra som står i kön och tar sin mat. Jag tror att det är ett problem. Kan du tänka på någon annan provisorisk lösning som eleverna efterfrågar? Alltså jag kan tycka det att skolan måste sätta in eller vara tydligare med att man följer schemaläggningen av lunchrasterna. Det är väl det som är problemet, tror jag. Okej. Om vi då lämnar den frågan. Hur mycket pengar är det man får per elev? När det gäller livsmedelskostnaden så ligger den ungefär 12 kronor per portion. Men det är ju inte bara livsmedel som kostar, utan det är också en personalkostnad och så. Och den ligger runt 27-30 kronor per portion totalt. Fast då kan man säga att den ligger ganska mycket under vad folk äter ute. Ja, det gör den. Finns det några rättigheter som eleverna har när det gäller skolmaten? Vilka rättigheter har de? Alltså vi har ju gått ut med en garanti där vi garanterar en del saker. Jag kommer inte ihåg exakt vad de här punkterna står, men att det finns ju upprättade från 2009/01 en viss garanti där som vi lämnar för att det ska vara. På hemsidan tror jag står från oktober 2007. Ja, det kanske var. Nej, det gör det inte. Utan det är ifrån. Det måste ha varit ifrån första 2009 det gäller. Det kan ha kommit något nytt som inte finns uppdaterat. Ja, det har jag gjort. Vad innebär egentligen kravmärkningen av maten? Alltså, våra skolrestauranger är ju kravmärkta ifrån 1 oktober 2008, tror jag det var. Och det innebär då att vi serverar en ekologisk måltid i veckan. Och där vi använder då kravgodkända livsmedel i den tillagningen till den måltiden. Vi använder ju väldigt mycket ekologiska livsmedel i vår produktion. Både grönsaker och annat. Vad vi har, som vi ständigt har, det är ju mjölk som är kravgodkänd, som vi serverar alla dagar. Så långt det räcker. Ibland kan alla inte leverera det, men till stor del så har vi drickmjölken som är ekologisk. Ja, för inget genmanipulerat skit, om man säger så. Är det? Det är i alla fall inte nej, så. Det är inte. Nej, det är absolut inte. Utan det är en bra råvara där vi får mjölken. Och vi har ju mycket annat som är ekologiskt och krav. Tycker du att skolmaten har blivit bättre eller sämre under de senaste 10 åren? Jag tycker att skolmaten är bra. Själv äter jag ofta skolmat. Och jag tycker att det är bra mat. Vi har bra råvaror som vi tillagar på den måltid vi äter. Vi har en del hel- och halvfabrikat, men vi har minskat. Vi gör väldigt mycket själva.
Alltså vi försöker att se till så att vi kan nå ut till alla kulturer när det gäller måltiden. Vad så du menar? Nej, för jag tänkte liksom grekisk moussaka eller något sånt där var ju sånt som fanns. Ja, det finns moussaka på matsedel. Det måste vara något som har kommit in när det var väldigt mycket invandrare från Tror Grekland. jag också att det har det gjort. Så att det Det är klart att vi hämtar mycket därifrån, ifrån andra länder och kulturer när vi gör matsedel. För att vi har ungdomar ifrån andra länder och kulturer. När du säger förut att du äter själva skolmaten, har du några egna favoriter? Jag älskar all mat. Hur brukar ni arbeta med de förslag som elevernas kostråd lägger fram? Vi har Matråd tror jag heter. Vi har matråd på skolorna och vill gärna ha det. Men eleverna kommer tyvärr inte till våra matråd som är. Och det här är ju en av tjänstegarantierna som är från 1/1/2009 nu. Att vi ska garantera att det finns fungerande matråd på skolorna. Men det är alltså skolledningen och skolan som ska se till att det finns ett matråd som fungerar. Och där vi kan hämta idéer och önskemål ifrån våra elever att så här vill vi ha det och det här önskar vi. Och där vi också kan föra en dialog mellan elever och oss då som jobbar med skolmaten och där vi lägger våra matsedlar och så. Det är väldigt viktigt tycker jag att man lyssnar och hämtar önskemål och idéer ifrån våra elever. Vilken maträtt tror du är minst populär bland eleverna? Jag är ju ute väldigt mycket i våra restauranger och möter ungdomarna. Ibland möter jag pojkar som säger så här: varför kan vi inte få blodpudding oftare? Och jag vet ju att blodpudding är inte så populärt, men några tycker om det. Det är så olika. Alltså, vi har ungefär nästan 7000 inskrivna elever på gymnasiet idag. Och det är ju mycket. Och här finns det också många önskemål på vad man vill ha och vad man inte tycker om. Det är viktigt att man ser till att vi har en varierande matsedel. Och vi har idag 3 rätter att välja på. Det finns alltså 2 stycken vanliga rätter och en vegetarisk som alltid finns där. Och det tycker jag är ett ganska brett utbud tycker jag att välja på. Vi har ett rejält salladsbuffé med mycket olika grönsaker, färska grönsaker och så vidare för att det ska finnas, att det finns alltid något att ta och äta. Så att jag tycker att luncherna är väldigt breda och väldigt mycket att välja på. Alltid smör och bröd. Vi har också måltidsdryck, vi har mjölk och vi har vatten att välja på. Det finns oftast pasta, potatis, ris till huvudkomponenten som finns där. Dressingar till salladerna, så att det finns mycket att välja på. Det gör det. Och jag tycker att jag är stimulerad av att serva och se till att våra ungdomar får bra mat i skolan. Jag älskar mitt jobb. Det är bra det. Nu har det blivit dags att ta reda på vad eleverna tycker om skolmaten.